Hej och välkomna till Koalas Krypin. Det är dags för den sista runmeditationen i våran andra gemensamma resa genom utarken. Jag har min lilla kisse här bredvid mig med idag. Vilket passar ganska bra för fä-runan är den vi ska meditera med idag. Och det är runan för alla husdjur, kan man säga. Om algis är runan för vilda djur och kraftdjur så är runan för alla domesticerade tama djur bland annat. Också för fullbordan, avslut, vilket det här blir idag. Så, jag tar fram runan. Det jag vill titta fram. Nej. Den lurades lite. Här har vi färunan. Jag hoppas att ni hör mig bra. Så. Ja. Så jag vill att ni sätter er bekvämt, som jag och kissen har gjort. Och om ni har en färuna kan ni ta fram den och lägga den i er högra hand. Jag har den i min vänstra eftersom att jag får meditationen från runan. Och om ni vill ladda runan så lägger ni den i höger. Då ska vi se. Och så gör vi som vi brukar. Ta två djupa andetag tomma och sen tar vi tre andetag med alla runor och tre andetag med fä. Och sen får vi se vart vi hamnar. Andas in. Utushas reid kengi fyvinja hagal naudis jara pertra iu algis soltir bjarka emader lagu inmodal dagatpe. Utushas reid kengi fyvinja hagal naudis jara petra iu algis soltyr bjarka emadur lagu inmodal dagas fe. Utushas reid kengi fyvinja hagal naudis jara pertra iu algis soltyr bjarka emadur lagu inmodal dagas fe. Feel.
Lyssna på din egna hjärtslag. Vi ska ta några djupa andetag tillsammans. Jag vill att du andas in och räknar till 4. Håller andan och räknar till 7. Andas ut och räknar till 8. Och sen börjar om igen. 4, 7, 8. Andas in och räkna till 4. Försök att göra detta i takt till dina egna hjärtslag. Återgå sen till din vanliga, normala andning. Utan att forcera, bara observera. Vi har alltså gått från att lyssna på våra andetag. Nej, vi har gått från att lyssna på våra hjärtslag till att lyssna på våra andetag. Det här är det bästa sättet att varva ner hjärnan och nervsystemet efter en tuff dag eller en tuff tid. Nu vill jag att du fokuserar på din bubbla. Din starka, trygga, fantastiska bubbla som du känner väl vid det här laget. Jag vill att du föreställer dig din bubbla fylld av allt som har varit. Allt som har hänt sedan du började med ur. Allt som har hänt det senaste året. I din bubbla finns alla dina outlösta känslor. Alla osagda ord. Alla spänningar. Allting som du har burit på under den här tiden och lagrat. Det finns också i din kropp som små spänningar här och var. Det jag vill att du gör nu, det är att vi ska ta ett ordentligt djupt andetag. Och på utandning så ska du trycka ut allting ut ur din kropp och in i din bubbla. Allting som du går och bär på. Från topp till tå. Vi ska göra det 3 gånger tillsammans och sen också en fjärde sista. Så om du vill kan du göra efter mig. Du kan titta och lyssna, pausa mig och sen göra det själv. Om du inte hänger med i min takt. Andas in djupt och räknar till 5. Och sen håller jag andan och räknar till 5.
Och sen trycker jag ut energin i min kropp och in i min bubbla. Inte utanför min bubbla. Jag vill inte att den hamnar hos någon annan. Jag vill att den fastnar i min bubbla så att jag sen kan tömma min bubbla. Andas in. Andas in. Andas in. Och en fjärde och sista gång. Andas in. Nu sitter allting jag burit på väggarna och i luften i min bubbla, men utanför min kropp. Jag känner mig lättare och friare. Och nu vill jag att du trycker upp en liten lucka i taket på din bubbla ovanför ditt huvud. In genom den här luckan strömmar det ljus, bländande, fantastiskt ljus. Det här ljuset börjar med att fylla din kropp. Fylla ditt huvud och dina käkar. Din hals och dina axlar. Rinner ner för dina armar, ner mot dina händer. Fyller varenda finger. Du fyller ditt bröst och ditt hjärta. Rinner ner i dina tarmar och inre organ. Fyller din mage och din ryggrad. Fyller din rumpa och dina lår, dina knän och dina vader och dina fötter. Du är en varelse av ljus. Du är en varelse av mörker. Du är en varelse med många sidor, men ljuset kan läka och rena dig. När du är full av ljus i din kropp, så vill jag att du ser hur ljuset fyller din bubbla uppifrån och ner och trycker ut allting som du vill släppa taget om. Så jag vill att du öppnar en lucka under din rumpa eller under din bubbla. Längst ner, så att allting kan rinna ut ur din bubbla och ner till moder jord. Ljuset har nu fyllt din bubbla, så att du har ögonen ovanför kanten på all negativ energi, ögonen i ljus. Nu munnen. Se det som ett glas som töms nerifrån. Och ytan sjunker och sjunker. Nu är även din hals och dina axlar i ljus. Ditt bröst. Du kan ta djupa andetag och andas in lätthet, frid, lugn och balans. Ljus. Ytan sjunker. Nu dina armbågar och din midja ovanför. Dina knän sticker upp. Och det sjunker. Blotta dina lår. Dina händer som sitter. Som ligger mot låren. Nu är dina armar fria. Det sista
är din rumpa och din svansrot och dina fötter och tår i ovanför ytan. Och se den sista negativa energin som du har burit på rinna ner genom hålet som när man tömmer ett badkar. Jag vill att du tar ett djupt andetag. Och när du andas ut så sätter du i proppen igen. Du stänger luckan. Andas in ljus. Andas ut det sista som du vill släppa. Se det rinna ner genom hålet. Och täpp till. Vi har nu lämnat allt bakom oss. Vi har släppt taget om allt, om det som har varit. Och vi går fräscha, friska, lätta, nya, in i en ny tid. Ett nytt år. En ny era. En ny spiral väntar oss. Du är omgiven av ljus. Din kropp är fylld, din bubbla är fylld och du kan nu stänga luckan ovanför ditt huvud. Din bubbla är starkt. Dina sinnen är skärpta. Men framförallt så känner du dig lätt. Och fri att forma och bygga framtiden som du vill ha. Utanför bubblan finns oändligheten. Den blåa himlen, mörka kosmos, stjärnor och solsystem. Och moder jord under våra fötter. Jag vill att du känner marken, underlaget under dina fötter. Oavsett om du sätter ner fötterna på golvet. Eller håller dem mot någonting som vi säger förankrat i golvet. Känn stadigheten och tryggheten som moder jord erbjuder. När vi nu går mot framtiden. Så frågan är, vad vill du ha med dig in i det nya? Vilka små guldkorn och glädjeämnen, personer och annat? Tänk inte på vad du vill släppa taget om, för det har du redan gjort. Utan nu är frågan, vad vill du plocka med dig? Tänk att du bär dig på en korg. Bär på en korg med blommor och örter. Bara sånt som gör nytta för dig. I den här korgen finns namn på personer som ger dig glädje, kärlek, omtanke och ömsesidig respekt. Och en ömsesidig relation på alla plan. Med i den här korgen har du det jobb som du älskar. Och om du inte älskar ditt jobb så har du lämnat det bakom dig och är fri. Att söka nya utan förpliktelser och utan måsten. I den här korgen finns sånt som du blir frisk av att äta, blir frisk av att göra. I den här korgen finns allt som gör dig glad och får dig att må bra. Du går på en grön äng med korgen i din vänstra arm, allt som du behöver. Du plockar dem med din högra hand. Och jag vill att du känner gräset under dina fötter. Solen i ditt ansikte och vinden i ditt hår. Och värmen i ditt hjärta. Vi ska gå tillbaka till här och nu med den här känslan.
Så jag vill att du fokuserar på dina fötter. Vifta på tårna. För jag vill att du kommer tillbaka här och nu, men utan att släppa känslan som Fä har bjudit oss på. Så vifta på dina tår. Spänn dina vader och lår. Känn underlaget du sitter i. Sträck på ryggen och axlarna. Rulla dem lite fram och tillbaka. Sträck på dina armar och händer. Ta ett djupt andetag. Eller två. Men känn doften omkring dig. Hör ljuden omkring dig här och nu. För mig är det en klocka på väggen. Grannarna som väsnas. Jag vill att du känner temperaturen i rummet du sitter i. Om den är behaglig, obehaglig, varm eller kall. Känn den mot din tunga. När du andas in med öppen mun. Och ut. Känn den mot din hud. Ta på dina kläder. Ta på någonting taktilt. Med gropar. Eller annat ojämnt som gör att du lätt kommer tillbaka. Vi ska ta ett djupt andetag tillsammans. Sen kan du öppna ögonen när du är redo. Andas in. Lägg fokus bakom pannbenet. Och ut. Och öppna ögonen. Och välkomna tillbaka. Till här och nu. Det är jag som är koala. Och vi har vandrat med runorna. Tack för det. Tack. Så till nästa gång vi ses i rutan. Oavsett tid. Tema. Vandra i skönhet. Oh.